Jag ska ange konstanterna k och m för följande rätta linjer. Och rätta linjens ekvation ser ut så här. kx plus m. Och jag ser att den här rätta linjen ser inte ut på det här sättet. Utan jag har fyra multiplicerat en parentes som innehåller ett binom. här. Så det jag måste göra är att multiplicera in fyran i parentesen och ta bort parentesen. y är lika med fyra multiplicerat med fem. Det är tjugo. 4 multiplicerat med minus 2, det är minus 8 x. Nu har jag en rät linje som är skriven på den här formen. Må hända så har vi, vi har bytt eh, ordning på de här termerna men det är ju inget problem för oss. Det gäller bara att identifiera vilken term som innehåller x och vilken term som inte innehåller x. Så svar här. Eller förlåt, ja precis, som innehåller x eller inte. Så K är lika med, och M är lika med. Så K är siffran före x-termen, och det är alltså minus 8 här. Minus 8. Minus tar med det för det är ett minustecken här före 8 också. M-värdet, där står det 20, så M-värdet är 20. Så.